Yeah. Hey, everybody. My name is E-Double. Their name is PJ Harvey. Let's go. Mama told me. Yeah. Black Paisley. Mama told me. Uh-huh. Yeah, yeah. Come on. My mama told me. One day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me. It's okay to sit where shit hurts. Don't forget to dream. Tvågrams eller? Ja, typ. Ja, vid fontänen. Filma första kastet nu då. Där hoppar en mött. Ser ut som. Hur många har du fått? 10. 10 borrar. Ja, 2 gram spinnar, jag har fått 0. Sorry. Vi får se hur bra det går med den här reflexen. Hej du. Ja! Matti, vilken har varit ett fetto? Kolla vad fet. Den är liten, nu ska vi släppa den. Släpp jo, vi ser hur det blir här. Jäklar, jag får ramla. Kolla nu, där vill inte min. Vad är den? Vad där är den? Nej, den är fan. Den är fan. Den är fin. Åh, vad lugn den var. Mm. Jag trodde att det skulle bry sig mer. Det har jag inte problem. Det har jag också. Vi återkommer. Ja, nu kör vi. Ja, Martins lilla gädda. Ska vi se. 2 hektar typ. Den är vattentålen den kommer att ha. Ska vi. Nej. Stick. Känner du kraften? Ja, den fick lite mer. Nu så! Oj, vilken jävla! Han sticker dit ut ju. Han typ ligger där ju. Nu så! I hunt you! Ja, det var ju nice. Ja, nu ser man lite längre. Mycket jobb med. En liten gädda. Typ inte ut, den var i tungan på honom. Mm. Vi återkommer. Typ så. Ja, Martin fick en gädda här. Fet som fan. Åh, ni ser här ryggbred alltså. Direkt. Ja, vänta, håll upp den så. Va? Håll upp den så. Är det typ den största vi har fått här i Växjön? Näst alltså, största? Mm. Det är en så stor gädda här i Växjön. Oj, okej, okay, vad tror du på sa du? 1 och 2. 1 och 4 ungefär. Ja, men det är ju nice ju. Jag filmar lite så längs kanten så. Hur som man gör. Kör du eller? Ja. Jag fick den jävla. Tjå. Oh, den glider. Vänta. Riktigt fett då alltså. Ja, vänta. Är det något på dig? Vill du mig? Vad vill du mig? Fin gädda. 1 och 4. Sticka. Nice. Det är bra man. Oj, ja, Matti, jag kommer. Okej. Okay. Då ska vi se här. Nu har vi testat, eller ska testa, ett litet nytt ställe här. Oj, jag vet inte vad Isak försöker göra med mitt spö nu, men... Jag försöker fatta. Men jag tror det är bäst på andra sidan. Ja. Vi går dit. Vi testar här. Ja, jag tycker det också. För Växjösjön är det bra fiske. Alla andra med bortskämda fiskeställen kan bara stå typ. Nej, vad skojar. Nej, men det, så är det. När man är för fet och inte pallar åka mer än 10 minuter så tar man till Växjösjön. För att det är bra att försöka få lite fisk. Det blir lika långt bort som det är till skolan nästan. Mm, ungefär. För Martin är det ännu närmare. Ja, jag tror att det är ett och... Nej. Jag tror att det är typ 2 kilometer. Nej, vad sköja. Eller jag vet inte. Något sånt i alla fall. Nej, det är typ 3 kilometer i veckan. Det tar typ 0 tid att åka dit. 10 minuter. Jag fattar inte varför jag sa 10 minuter. Om man typ springer 8 minuter. Jag blir sköja. Vi återkommer. Ja. Det, vad ska man säga? Vilket SMC då? Ingen jävla fysiken.
Oh. Vi gick för abborre, men vad fan, nu behöver vi fiska gädda istället. Eller? Ja. Med spinnare. Alltid lika bra. Vi återkommer. Oj.